Välkommen tillbaka. Jag sitter här med Christian Kjellander och här har vi också Gustav Svensson som kommer ge er lite koll på helgens klubbar. Men först ger jag nu Margret Atladottir, vår allvetande bloggare som ska lära dig hur du bör bete dig på klubben. För det är nämligen viktigt att du gör rätt grej vid rätt klockslag. Kolla här. Precis som allting annat är klubbande även en vetenskap. Och jag har formeln för hur du lyckas bäst. 10 regler är allting du behöver för en lyckad utekväll, så lyssna noga. Till att börja med är det väldigt viktigt att undvika köer. Det är fruktansvärt orutinerat att stå i kö och det tar upp dyrbar tid en utekväll. Stå på gästlistan. Nu har du cirka en kvart på dig att cirkulera runt i lokalen, ta reda på var toaletterna ligger, ta reda på var folk hänger, var de inte hänger. Det är nu du markerar ditt revir. Skicka alltid fram någon att köpa drinkar åt dig i baren. Stå aldrig själv och skrik, det ser jävligt desperat ut. En öl? Nej. En rutinerad klubbmänniska går alltid på minst 2 ställen per kväll. Så strax innan 02.00 är det dags att byta ställe från det första till det andra. Inte tidigare, inte senare. Nu är det viktigt att du inte är för full. De flesta faller ju på mållinjen när de går vidare och blir utslängda på grund av fylla. Skärpning. Nu är det som mest action på klubben och du måste gå på toaletten. Tjejer, vad gör vi om det är mega lång kö till tjejtoan? Vi går på killtoan där det är aldrig någon kö. Rätt så logiskt tycker jag. För många går en utekväll helt och hållet ut på att dansa så mycket som möjligt till musiken. Men enligt mig så är det tvärtom. Dansen får endast uppta en liten del av kvällen. Max en kvart och det är nu du kan dansa. För att du ska orka med resten av natten så är mat lämpligt vid den här tidpunkten. Falafel är optimalt. Det här är din sista anhalt. Svartklubben eller efterfesten. Här finns inga lagar eller regler utan man får köra tills man stupar helt enkelt. Lycka till! Jag sitter här med Christian Kjellander och snackar lite om hans kommande platta I saw her from here, I saw here from her. Det är lite knivigt att säga det. Men en sak som jag tycker är häftig är den här videon man kan hitta på YouTube. When the morning comes. Just det. Kan du berätta hur du fixar till den? Ja, alltså jag har inte fixat till den. Den är faktiskt helt som jag köpte en ny mobiltelefon. Jag skulle egentligen köpt en ny bil, det borde jag gjort. Men jag hade köpt en ny mobiltelefon, min bil pajade utanför Bellinga slott. Och jag blev stående ett tag och vi hade jobbat på en låt, den här låten When the morning comes ett tag. Och jag var inte riktigt nöjd så jag hade tagit med mig banjon för jag tänkte att jag skulle prova någonting nytt, ett nytt djärvt grepp. Och så hade jag tillfälle då att få prova det här inför min mobil och min hund. Men det blev så pass bra tyckte jag, bra ljud och så här, en Nokia N95. Otroligt bra ljud får jag säga utan att vi vill göra för mycket reklam. Precis, men, precis verkligen. Så jag skickade upp det till Fredrik på mitt skivbolag och som en liten sån teaser för honom, mest för att han skulle få så här låta det, var lite ett skämt också. Det blev en teaser för lyssnarna också. Ja, det blev det. Och det är ju häftigt, man hör ju det här fågelkvittret i bakgrunden, det blir en rätt cool stämning bara av att... Ja, det är lite dokumenterat. Ja. Häftigt. Annars när det gäller ditt skapande och så, jag har en bild av dig som en sån sann konstnärssjäl. Du har själv sagt att du brukar sitta framför en kamin och skriva låtar. Ja, jag sa väl det lite med glimten i ögat, men visst. Men är du en sån där svår, stor konstnär? Nej, det tycker jag inte. Jag är en ganska normal människa, men jag tar mitt skapande på allvar. När jag jobbar med det så är det liksom det som får vara huvudsak. Jag gillar att skriva låtar. Mm. Kan du få prestationsångest ibland? Självklart. Mm. Som alla andra? Ja. Mm. Men sen tänker jag, du gör väldigt sådär vacker, smäktande musik som känns i hjärtat. Mm. Blir du aldrig sugen på att göra något skitigt och fult? Absolut, säkert. Jag har säkert ibland några skitiga, fula grejer som händer i min musik också. Men jag känns i hjärtat. Det kommer... Jag hatar när man säger så att saker kommer från hjärtat, för det kommer ju från hjärnan. Det är ju högst från hjärnan det kommer. Det är bara så det låter när jag spelar. Det är det jag gillar. Men nu har du varit solartist i 5 år. Mm. Har tidigare spelat i band i många år. Både i Loose Coats och med din bror i Songs of Soil. Kan du se dig själv i ett band igen? Så jag spelar ju med andra musiker liksom när vi är ute på turné. Så att det känns ju som att det är ett band, det är ett kollektiv. En demokratisk liksom, enhet sådär.
Men jag gillar tanken på att vara stor. Jag gillar tanken på att kunna föra min egen talan och endast min egen på något sätt. Och även liksom skriva låtar för mig själv. Inte till någon annan. Så. Ja, och hit till Malmö kommer du den 8 december i alla fall på turné. Då spelar du på KB. Mm. Jag får tacka dig för att du kom hit, Christian Kjellander. Du kommer även spela en låt här i slutet av programmet. Och skivan ska vi säga, det kommer den 7 november. Nu går vi över till dig, Gustav Svensson. Välkommen. Ja, tack. Du är webbredaktör på dygnetrunt.se. Och sen sliter du ut Malmö och Lunds dansgolv varje helg. Vad kan du rekommendera till denna helgen? På fredag är det en jäkligt rolig rockabilly och psychobilly-klubb som heter Trash Can Club på Bodoni av alla ställen. Och Bodoni beskrivs själv av killen som kör klubbarna där som en blandning av en svart klubb och en Silja Line färja 1982 ungefär. Och det är en rätt träffande beskrivning. Mm. Därför tror jag att den här klubben ett visst mått av självdistans där kan man ana. Det kan man ana, ja. Mm. Ja. Det är en mycket härlig kille som kör klubbarna. Och den här fredagsklubben Trash Can Clump kan nog bli en fullträff nu. De har ett amerikanskt band som spelar live och några stockholmare kommer också att spela dem. Sen så blir det nog väldigt mycket av de riktiga psychobilly och rockabilly-entusiasterna som kommer dit. Men om vi snackar lördagen då tänker du att man kan åka till Köpenhamn? Det tycker jag, för då är det ettårsfest för Dunkel som är en liten barklubb. De tog över en irländsk publokal för ett år sedan och har blivit lite av epicentrat i den nya klubbscenen i Köpenhamn. Så det kommer bli en jättebra fest. Jag får tacka dig där, Gustav Svensson. Vi ses om en vecka igen för mer klubbtips. Rättvisemärkta kläder håller på att tvätta bort sin egen tråkstämpel. Överallt börjar man nu höra talas om ekoplagg som faktiskt kan vara fashionable också. En som jobbar med detta är Katarina Viskovic. Hon är designern bakom det uppmärksammade Malmöklädmärket Righteous. Righteous är ett klädesföretag som vill förena snygg design med rättvis handel. Det är väl grundidén i företaget. Då får du bena upp begreppen för mig. Vad är rättvisemärkt och vad sa du, ekologiskt? Ekologiskt, ja. Just rättvisemärkt, det handlar ju om att människan är i fokus. Det är ju att människor som jobbar med plaggen i hela ledet, även de som plocka fram bomullen, som färgar in materialet, bomullet, och de som syr det. Alltså att hela ledet tillbaka har mänskliga rättigheter. Och att det är schyssta arbetstider, schysst lön, inget barnarbete och så vidare. Och sen det ekologiska handlar ju mest om att det är miljön man tänker på. Att det inte är kemiska ämnen eller bekämpningsmedel man använder och så vidare. Och Righteous har ju förenat de här två grenarna och vill få med både rättvisemärkt och ekologiskt. Och sedan att det ska vara snygg design. Att det ska förknippas också med att det är schyssta och snygga kläder. Har du något drömprojekt som du verkligen vill jobba med som du inte har hunnit med? Oj, ja. Ett drömprojekt är ju ett eget projekt faktiskt, som jag inte har hunnit med, men som jag gärna vill lägga ner lite tid på och göra en helt egen kollektion där jag bara gör det jag själv känner och tycker om. För just i och med att jag har jobbat med så mycket andra kunder så ibland så glömmer man bort sig själv lite och sin egen stil och det man själv skulle vilja göra. Så att det är ett projekt som jag längtar att få tid till.